historien om en vanlig man. Han hade arbetat länge som försäkringsman. På kvällen kom han hem till sina barn och sin fru. De hade radhus på Skövägen 70. Det var en hygglig dag på många sätt och vis. Det var på natten när klockan var en kvart över två. Smög han över till grannens och ringde på. När grannen tveksamt hade öppnat sin dörr fick han höra något som han aldrig hört förr. Hur lät det? Ja, då lät det som så här. Bytte hatt i skägg och turban. Och som en skugga sprang han fram genom stan. Ringde på här och där för att hälsa på mig var. Och överallt så lät det som så här. Son av Ayatollah, vår nya singel. Nästa låt vill vi tillägna till Gunnar Nordahl och Svarte Filip. Den heter Det spelades bättre boll. Matchen var över, då hade Grimsås med sig 2 poäng hem.